Hej, nu ska vi se att jag tar en. Ser ni? Här har jag en flaska päronsoda. Nu stoppar jag den i påsen. Nu ska jag ta upp den igen. Oj, en flaska vinbärssaft. Jag får stoppa ner den in. Nu ska jag ta upp den. En gång till. En flaska ketchup. Nej, jag stoppar ner den igen. Även älskling! Thank you.